Ja, se. Der er jo den lille ting, at jeg kan godt lide at synge. Og jeg er født og opvokset på Bornholm. Og nu bliver jeg lidt grebet af de her svenske, vi hørte lige før. Fordi ved siden af alt det der, som jeg render og laver, så kan jeg faktisk godt lide at synge svenske viser. Så det her er ikke hverken noget, der ligesom handler om bog som sådan, men nu får I bare en sang. Og den er nogenlunde, altså jeg er jo selv født i 72, og aftenen her starter med noget med 73. Den her, den er af Evert Taube. Den handler om Fritjof og Carmencita. Og det handler jo om Pampas og Argentina, og vi er i Sydamerika. Det bliver lækkert det her, ikke? Og det er sådan noget, som når man nu alligevel bare har et liv med 3 børn og kone, og man elsker det, så kan man jo få lov at hygge sig med sig selv og et par svenske viser. Der er meget, meget få mennesker, der går op i det. Jeg gør det. Og jeg stiller med vilje mikrofonen der, fordi jeg plejer gerne bare at gå ud og synge rummet op. Men kender I historien om Fritjof og Carmencita? Nej. Perfekt. Vi tager den herfra. Det handler jo om Fritjof Andersson fra Bohus Län, som tager til Argentina, og som møder op på Pampasen og går ind på et værtshus og møder Carmencita, og han ønsker sig at gifte sig med datteren, altså Carmencita. Han spørger forældrene, og de siger nej, for de vil hellere have en mand, som har kur, og altså køer og bondegård og alt det her. Penge, ikke? Men han er bare et simpel mand fra Bohus Län. Den kommer sådan her. Samt Bornholm från en liten by förutan gata. Den ligger inte långt från Rio de la Plata. Nästan i kanten av den blå Atlanten. Och med Pampas bakom sig många 100 gröna mil. Dit kom jag ridande en afton i april. För jag ville dansa tango. Dragspel, fiol och mandolin hördes från krogen och i salen steg jag in. Där på bänken med manchi och med en ros vid sin barm satt den bedårande lilla Carmencita. Mamman, värdinnan satt ifrån. Hon fick mitt ritspö, min pistol och min manton. Jag bjöd upp på Carmencita, sa si gracias señor. Vamos a bailar este tango. Carmencita, lilla vän. Håller du av mig än? Får jag prata med din mamma och din pappa? Jag vill gifta mig med dig, Carmencita. Nej, Don Fritjof Andersson, kom mig till Sambornbong. Om du hyser andra planer när det gäller mig än att dansa tango. Ack, Carmencita, gör mig inte så besviken. Jag tänker skaffa mig ett jobb här i butiken. Sköta mig noga, bara spara knoka. Inte spela och dricka, men bara älska dig. Säg Carmencita, det är inte oblott med mig. Säg som du vill dansa tango. Nej, Fritjof, ni förstår musik. Men jag tror inte ni kan stå i en butik. Och förresten sa min pappa just idag, han visste vem som snart skulle fria till hans dotter. En som har 20 000 kor och en estancia som är förfärligt stor. Han har prisbelönta tjurar, han har oxor, får och svin. Och han dansar underbart tango. Carmencita, lilla vän, akta dig från rika män. Lyckan den står jag i oxor eller svin, och den kan heller inte köpas för pengar. Nej, min kärlek gör dig rik. Skaffa mig ett jobb i er butik. Och när vi blir gifta, söta ungar ska vi få som kan dansa tango.